Perfekt. Simon Kron, när du kom in hände det lite grejer och du höjde spänningen lite. Berätta lite om matchen. Jag kommer in i början av andra och får en bra pass av Emil och så mål direkt. Sen så gör vi även, kommer vi tillbaka och gör 2-2 också. En liknande mål. Sen så får jag de 3-2 i slutet på en hörna som inte borde vara en hörna. Det kändes också som ni hade lite otur med domaren igen. Vad tycker du om det? Nej, det är såklart det är olyckligt. Domaren kan klart göra misstag och det känns som att han gör det idag. Och nu har ni jullov. Vad händer för dig nu? Just nu blir det ledighet efter en lång säsong.